David söker jobb 5 A David ringer på annonsen 1. Var hittade David annonsen? Hos en datareparatör, på Arbetsförmedlingen, hos Elgiganten 2. Har Malin tid att prata? Ja, i några minuter. Nej, ja, om några minuter. Elgiganten Malin Svensson Hej, jag heter David Hansson. Jag såg på Arbetsförmedlingen att ni söker en datareparatör. Ja, det stämmer. Jag har några frågor. Har du tid några minuter? Ja visst, det går bra. 3. Vad är det för datorer som ska lagas mest? Stationära, företagsdatorer, bärbara. 4. Varför är det inte fyra utan tre som lagar datorer? En är pappaledig, en är förkyld, en är sjukskriven. Jag undrar lite om arbetsuppgifterna. Vad är det för sorts datorer man lagar? Det är mest bärbara datorer som vi får in från privatpersoner så det brukar inte vara några stora problem. Vi får sällan in företagsdatorer och ibland några få stationära. Jaha hur många personer är det som arbetar med att reparera datorer? Nu är det tre personer på den avdelningen. Innan var det fyra, men en har blivit långtidssjukskriven. Fem när kan datareparatören börja? Direkt, om en månad, nästa månad. 6. Hur många ansökningar har de fått in? Många, jättemånga, några stycken eller kanske ingen. Så därför behöver vi anställa en ny person så fort som möjligt. Okej. Vad är lönen? Vi har samma ingångslön för alla, 26 000 kronor. Och ju längre du jobbar, desto högre lön får du. Jaha. Hur många ansökningar har ni fått in? Vi har faktiskt inte fått in så många. 7. Vill David ha jobbet? Ja. Nej. Han vill fundera lite. 6. Vad ska David göra? Ringa till chefen, mejla till Arbetsförmedlingen, mejla en ansökan till Malin. Är du intresserad av jobbet? Ja, jag är mycket intresserad. Om ni vill så kan jag börja direkt. Bra. Skriv en ansökan och mejla den till mig så kontaktar jag dig. Det ska jag göra. Tack så mycket! Hej då! Hej då.